från Botkyrka. Vi kickar ut oss här, lite party. Yes. Vi är en bad boy från Botkyrka. Rockar hela stället med i Sverige. Vi är en bad boy. Willy Crawford och Dogge Doggelito har tagit sig till Pålsjö krog i Helsingborg för att spela under fredagen. Ett samarbete som startade under körslaget och som kommer att mynna ut i sommarens hovturné som travar igång den 30 juli i Kågeröd. Jag frågade Dogge helt enkelt. Under körslaget eller? Nej, var inte jag som sa, ska jag få vara med på hovturnén? Eller? Var inte så? Ja, men så kan det vara. Så sa jag så här, jag trodde aldrig du skulle fråga. Aha. Och sen blev det bara, och nu är vi snart där, så det ska bli jättekul. Och där satt du, visst är det fantastiskt. Jag fick en tjus. Förutom Dogge och Hovkapellet med bland andra Willy Crawford, så kommer årets sadlar upptas av dragspelaren Bengan Jansson och operasångaren Rickard Söderberg. Gunhild Karling, som också ingår i Hovkapellet, blir alltså ensam kvinna i årets turné. Tanken är väl att vi ska försöka bejaka vår egen kvinnlighet i det här. Och då är det tänkbart att vi kan få hjälp utav Rickard möjligtvis. Men sen vill jag nog påstå att Gunhild är nog kvinna så att det räcker för ett dussin. Jag kickar freestyle på TV här. Vi är alltid med, jag lovar hela livet jag svär. Jag känner igen mig, jag cyklar bara mig fram. Dogge, kan du rida? Jag har ridit faktiskt när jag var liten och så där, i Venezuela med pappa och det. Men sen dess har jag inte ridit, så det ska bli kul att få ta upp det lite grann. Hur mycket man kommer ihåg och sådär. Liksom. Men jag tycker det är bara inspirerande och kul. Så att jag vågar inte säga om jag kan rida eller inte. Vi får se hur det blir. Men du är inte rädd för hästar? Ja, jag känner mig inte rädd. Jag älskar djur och jag tycker bara det är häftigt. Så hoppas jag får en snäll och bra häst. Så att det inte är så aggressiv och jobbig. Så vi får se vad som händer. Någonting säger mig att Dogge, alltså jag tror du har hela hästgrejen i dig väldigt mycket. Han kommer vilja ha en snäll häst första dagen, sen kommer han vilja ha den mest nästa jävla kusen som finns sista dagen. Det är en gaucho här. Jag känner bara att det ska bli så himla kul att få rida och vara med djur och bara testa allt det där en gång för alla. För om jag inte kan rida i början av veckan, så kommer jag kunna säga i slutet av veckan att jag kan rida. Där på köten. Tack så mycket där, Ville och Dogge. Vi syns på hovturnén. Första veckan i augusti.